Google-kalendern hittar du under andra applikationer och de hittar du när du är inloggad i ditt Google-konto. Och som till exempel här under Gmail så ser du den här prickade knappen och klickar du på den så ser du Google-kalendern där. Och det hittar du då i alla applikationer. Och även om du är inne på söksidan så kommer du hitta de knapparna i, den, i det fönstret. Om du inte är inloggad då kan man till exempel göra ett sök. Då kommer du hitta Google Calendar, klickar på den och sen kan du då logga in. Nu är jag redan inloggad så jag stänger ner det här fönstret. Så för att hitta Google Calendar så klickar du på knappen och sen så hittar du kalendern där.